Ring mig. Jag också. Också. Men seriöst, Gustav. Gud, man måste kunna ta ett skämt. Ja, verkligen. Vill du ta en kaffe eller? Ja. Ska vi dra också eller? Ja. Tjena kingen. Tja. Alltså jag orkar inte att allt ska vara så jävla komplicerat. Vadå då? Nej men det är skitkul att hänga med när Kiara vill döda. Ja. Jag tror faktiskt att du tar henne i en fight. Lägg av, du vet vad jag menar. Har ni styrt något eller? Va? Jaha. Nej. Hur svårt ska det vara? Ella! Vill du göra något på lördag? Va? Ja, typ en dejt.